Inledningsvis så går man in på SO-rummet. Det är den sidan ni ska använda. Så. Här så kan man klicka sig in på religionskunskap. Under religionskunskap finns alla tre religionerna. Du har judendomen, kristendomen, islam. För alla frågorna ni har så finns det användbar grundtext och artiklar. När man trycker på en av religionerna så får man först en huvudtext. Den kan man expandera för att få lite allmän info. I fallet för judendomen ska ni dock i första hand kolla på artiklarna. Då går ni, scrollar ni ner under den här texten där ni hittar ett rött block där det står artiklar om judendomen. Här finns artiklarna för att svara på de olika frågorna ni har fått till judendomen. Till att börja med bör man gå in på judendomen i romarriket för att svara på den första frågan. Men sen letar man upp även de artiklarna som man behöver för att svara på de andra frågorna här. När det gäller kristendomen så finns det en grundtext här också. Men kristendomen har också, som ni ser, flikar här på sidan som man kan använda sig av. Den mest användbara fliken här och den ni huvudsakligen ska använda är kristendomens historia och kyrkohistoria. Ni går in på den. Börja med den här texten som finns här. I texten står mycket och det finns också länkar till olika artiklar ni kan ha användning av. Vi kommer ner här för att se några exempel. Till exempel, läs mer om kristendomen och kyrkan på medeltiden. Läs om korstågen som gäller för en fråga. Men ni kan också läsa mer om reformationen och Martin Luther och protestantismen som hör ihop med reformationen. Även här kan man scrolla ner och hitta användbara artiklar. Artiklar om kristendomens historia och kyrkohistoria som man kan använda för att svara på frågorna till kristendomen. Slutligen om islam. Precis som i kristendomen har islam också olika flikar. Återigen har ni en grundtext ni kan plussa ut här. Och återigen så är den viktigaste biten såklart islams historia. Här kan ni återigen plussa ut texten och se, till exempel läs mer om hur islam uppstod i introduktionstexten till avsnittet. Det finns också här länkar till islams grunder och olika användbara artiklar i själva texten. Även här finns det artiklar under den röda blocket här. Artiklar om islams historia. Här kan ni hitta intressanta och användbara artiklar för att besvara de frågor ni har fått till islam. Och det är på det här sättet man hittar texter i SO-rummet. Man går in på ämnet man håller på med och sen går man in på underämnet som man just nu håller på att arbeta med. På vänster sida av sidan finns där olika flikar och sen oftast under själva huvudtexten finns det användbara artiklar som man fördjupar sig i olika ämnen med.